välkommen till Ormstad Pingstförsamling. Vår längtan är utifrån Guds kärlek. Vill vi växa? Passion för Jesus. Bjuda in andra. På vägen närmare honom. Hej och välkomna allesammans. Idag så ska vi få fira gudstjänst tillsammans. Så kul att vara med. Och välkommen till dig också som är med via webben. Jättekul att du är med. Idag så ska du få lyssna till lite en lovsångsteam här som sjunger och spelar för oss. Och så har vi Magnus Norsson som ska tala senare. Och jag som leder heter Mattias. Men vi kan bara börja med att knäppa våra händer. Tack Herre för att du är ändå här. Tack Herre för att du vill komma dig nära. Tack Herre för att du vill oss alla väl, Herre. Tack för din kärlek och att du gav ditt liv, Herre, för oss, Herre. För att vi skulle få liv, Herre. Liv i överflöd, Herre. Tack Herre för att vi har möjlighet att söka dig och komma dig nära. Jag ber om att du ska fylla oss, Herre, och att du ska komma oss och möta oss idag, Herre. Jag ber om att din ande, Herre, ska få komma, Herre, och sänka sig ner över oss, den här gudstjänsten, Herre. Hjälp oss att öppna upp, Herre, för dig och ditt rike, Herre, i våra liv, Herre. Jesus, kom oss nära idag, Herre. Ja, som ni vet så händer det ganska mycket runt om i världen idag här. Och det finns ganska mycket oroligheter. Men Jesus säger också, var inte rädda. Ni får vara honom här. Det finns också en del tecken också som händer ute i världen också. Det står bland annat i Uppenbarelseboken 12:1-3 så finns det en liten skum text där också som ni kan läsa senare. Så tror jag uppfylls denna vecka. Men vi kan komma och prata med det senare om ni är intresserade. Det finns ett tecken på rymden här som man visar sig som man kan koppla till det bibelordet. Uppenbarelseboken 12:1-3. Men jag tänkte jag ska börja att läsa ett ord från Johannes evangeliet 15:7-12. Om ni förblir i mig och mina ord förblir i er, så be om vad ni vill och ni ska få det.
Min fader förhärligas när ni bär rik frukt och blir mina lärjungar. Liksom fadern har älskat mig, så har jag älskat er. Bli kvar i min kärlek. Om ni håller mina bud, förblir ni i min kärlek. Liksom jag har hållit min faders bud och förblir i hans kärlek. Detta har jag talat till er, för att min glädje ska vara i er och för att er glädje ska bli fullkomlig. Detta är mitt bud, att ni ska älska varandra så som jag har älskat er. Ja, här talar Jesus om att han vill att vi ska förbli i honom. Och det är viktigt. Alltså, om vi förblir i honom och hans ord förblir i oss, så kan vi be om vad vi vill. Det är mäktigt. Och han vill att, han säger också, om ni håller mina bud, förblir ni i min kärlek. Och det tror jag att det är jätteviktigt att vilja för dig, så att vilja läsa Bibeln och att söka honom. Va? Att hans ord får drabba oss. Och även att hans ord och ande får komma oss nära. För då kan vi bli vittnen för de runt omkring oss. Och min bön denna gudstjänsten är att du och jag ska få ta ett eller två eller tre steg närmare honom idag. Och att vi ska vilja möta honom och tjäna honom. Och här är vi beroende av tjänare och tjänarinnor som vill gå ut i världen och gå ut i nöden och möta människor. Så därför tänker jag att vi får vara öppna idag i den här gudstjänsten och bara lyssna till vad Gud har att säga oss idag. Jag tänker vi ber en bön till. Tack Herre för att du har allt i din hand. Och tack Herre för att du har en plan för var och en av oss här. Jag ber om att du ska ge oss möjligheten att ta emot mer av dig här. Genom att lyssna till ordet här och genom sången här. Men också genom att möta dig här genom att du ska få röra oss idag, Herre. Öppna våra hjärtan idag, Herre, för att ta emot av det du har att ge, Herre. Herre, hjälp oss att öppna på dörren. Du knackar på vårt hjärta, Herre, men hjälp oss att öppna upp, Herre, för dig, Jesus, idag. Jag ber om det, Herre, i ditt namn. I Jesu Kristi, den Sveriges namn, Herre, så ber jag om det. Herre, hjälp oss att öppna upp och ta emot dig idag, Herre. I Jesu. Ska vi sjunga det tillsammans. Yeah.
takten i paddan. Den här borde inte ha blivit kass. Tack att vi bara får falla ner inför dig, Jesus, inför din storhet.
inför din härlighet, inför din närvaro, Jesus, halleluja. Vi får proklamera namnet Jesus över våran tid här vi gjorde det just nu, Jesus, över våra församling, över människor, Jesus, över våra liv, Jesus, halleluja. Tack att du är den enda, Jesus, tack att du är den som står kvar, Jesus, tack att du får vara inför dig, Jesus, precis som vi är, Jesus, halleluja. Tack att du omfamnar oss, Jesus, tack att du leder våra hjärtan närmare dig, Jesus, halleluja. Tack kär himmelske far, Jesus, för att du vill komma och beröra ditt folk en gång, Jesus. Kommer din äl, Jesus, kommer din ande, Jesus, kommer din liv i där det saknas liv, Jesus, halleluja. Tack kär himmelske far, Jesus, tack för du dömt för oss, Jesus. Tack att du får äga dig i våra liv, Jesus, halleluja. Du vår Herre, Jesus, du vår mästare, Jesus. Du vår mästare Jesus, vi välkomnar dig Jesus, du vår kung Jesus, Herre och Gud Jesus, Herre och Gud Jesus, halleluja, amen. Tack som Jesus, allt som du gör.
Fantastiskt att fira gudstjänst tycker jag. Det är underbart. Det var mycket mer än jag satt där på YouTube. Ja, men härligt. Gud är ju så fantastiskt stor, och det här som Mattias pratade om, det här tecknet på himlen. Det händer så mycket sådana saker idag. Det händer så mycket grejer. Och man kan tycka att det är tillfälligt, någon ser ett moln som ser ut som Jesus, och någon har sett något blod i någon flod i någonstans, och så är det händer så, man kan, ja men det är inte så, men det händer så mycket sådana saker, och det är som Mattias pratar om, gå till Mattias och titta på det, för det är fantastiskt, det är helt fantastiskt. Nu är jag väldigt intresserad av sista tidens tecken, så det kanske är bara jag som tycker det, men jag tror att det är viktigt, för jag tror att Jesus kommer snart. Och jag tror att det är dags att vi vaknar upp. Och när jag bad för den här gudstjänsten, för jag brukar göra så, jag ber och så frågar här, har du något jag vill att jag ska säga? Då brukar det, ja men den här texten kan du tala om eller sådär. Men den här gången kom det så allvarligt, och du vet att jag håller till tårar, jag kan inte hjälpa det. Men jag har fått ett allvarligt budskap. Han sa så här, Gud, om jag hörde Gud rätt så sa han så här, du måste säga till med församling och vakna. Du måste säga till min församling och vakna, för jag kommer snart. Och jag älskar er så mycket, så jag vill inte att en enda en av er ska gå förlorade. För hur tragiskt och tråkigt det än må vara att människor kan gå förlorade, så är det Bibelns sanningar. Så han sa, du måste säga till min församling och vakna. Jag säger inte att det är något profetiskt, jag säger inte att jag har någonting som är något speciellt. Men det var det jag hörde. Vi måste ha olja på våra lampor när Jesus kommer tillbaka. För har vi inte det, så får vi inte komma in på festen. Då är det kört. Gud är så mycket större. Vi kan tycka, men vad är Gud i allt det här? Gud är närvarande överallt på vår enda plats. Han är bland de gängkriminella. Han är i riksdag och regering. Han är i kriget i Ukraina. Han är där det är katastrofer. Han är överallt. Han är här. Han är överallt. Varenda sak vi tar i har han skapat på ett eller annat sätt. Någon har byggt det här, men Gud har skapat trädet. Allting är Gud närvarande i. Överallt är Gud. Men det som är ännu viktigare är, för att plötsligt så kan Gud uppenbara sig för dig där du sitter nu. Plötsligt får du ett möte med honom som förvandlar ditt liv totalt. Och jag vet att det sitter människor här som har upplevt det ganska nyss. Och det är så fantastiskt när hatet rinner ut. När all den ondskan rinner ut, när all ofullständighet rinner ut, och man känner Guds kärlek bara fyller den från topp till tå, och livet bara öppnar sig, och man börjar se fåglarna och träden, och allt blir fantastiskt, och man börjar älska människor. Man börjar älska människor som man har hatat. Man börjar älska människor som man har tyckt illa om. Man börjar älska, för det är det Gud gör, han älskar människor. Han älskar er, han älskar faktiskt till och med mig. Och det är fantastiskt, han älskar mig. Och jag är så tacksam till Gud. Jag är så tacksam till Gud. Samtidigt så vill jag inte heller bara predika något som är trevligt. Jag måste predika det som jag känner att Gud lägger på mitt hjärta. Jag kan inte predika något annat. Jag hörde något i veckan, jag lyssnade på en podd, och jag tänkte jag ska försöka göra så. Han sa så här, egentligen borde en predikant predika varje predikan som att det var den sista predikan han höll innan Jesus kommer tillbaka. För tänk om Jesus kommer eftermiddag och jag predikar att lev som ni vill, ha det gott, gå ut och festa och kul, gör ingenting. Jesus kanske inte kommer nu på 100 år, så kommer han eftermiddag. Då är det jag som har förlett det. Då är det jag som har lurat er att gå iväg som inte är bra. Men när man säger Jesus kommer eftermiddag, så se om ditt hus. Ändra ditt liv, ta emot han i ditt hjärta. Då kanske du får följa med när han kommer eftermiddag.
Jag tycker alltid att jag är hård när jag predikar, men jag fick ett ord från en kärbroder här om veckan här som sa att Magnus, du måste börja predika det som ligger på ditt hjärta. Du får inte vara så snäll när du predikar, du måste säga det som är sanning. Jag kan inte hjälpa det här. Och läsa lite Bibeln så får vi komma in på banan igen. Gud vill att alla ska få vara med på festen. Så se till att du har olja på din lampa. Det står i Matteus 25 så här. En gäng verser där. Då ska himmelriket bli som när 10 jungfrur tog sina lampor och gick ut för att möta brudgummen. 5 av dem var oförståndiga och 5 var kloka. De oförståndiga tog sina lampor, men de tog inte med sig någon olja. Men när de kloka tog olja i kärlet tillsammans med sina lampor. När brudgummen dröjde blev de alla dåsiga och somnade. Vid midnatt hördes ett rop. Brudgummen är här, gå ut och möt honom. Då vaknade alla jungfrurna och gjorde ordning sina lampor. De oförståndiga sa till de kloka, ge oss av er olja, våra lampor slocknar. De kloka svarade, det skulle inte räcka till både till oss och till er. Gå istället till de som säljer och köper. Men när de hade gått iväg för att köpa så kom brudgummen och de som var redo gick med dem in till bröllopsfesten och dörren stängdes. Till slut kom de andra jungfrurna tillbaka och sa, Herre, Herre, öppna för oss. Men han svarade, jag säger det sanningen, jag känner er inte. Håll er därför vakna, för ni vet inte vilken dag eller timme han kommer. Jag önskar att vi ber en bön, och är du inte intresserad av att be den bönen så gör inte det. För det här handlar om ditt hjärta, det handlar om ditt liv. Det handlar om att, vill du vara med och be den bönen så be den ärligt från ditt hjärta. Be att Gud öppnar dina ögon, öppnar dina öron så du hör vad anden säger, inte vad Magnus säger. För jag pratar mycket ibland, det vet jag. Och jag kan skoja bort saker och ting ibland, men det här är allvar. Så vill du be med den bönen så försök att be den äkta och ärligt att Gud öppnar mina ögon och öron så jag hör vad du vill säga till mig idag. Fader i himlen, jag tackar dig för ditt underbara ord, Herre. Jag tackar dig för den här berättelsen om jungfrurna, Herre. Jag tackar dig för att du vill öppna våra ögon, Herre. Jag ber att du öppnar allas våra ögon och öron idag, Herre. Så att vi hör och ser vad du vill säga till oss i församlingen. Men också till oss personligt, Herre. Jag tackar dig för det, Herre. Tack att du hjälper oss alla. Och jag ber för mig själv, Herre, att jag ska få tala dina ord. Och inte massa eget bladder, Herre. Tack att mina ord som kommer från mig ska bara dö ut, Herre. Men det som kommer från dig, Herre, vi ber att det ska få bli som brinnande pilar, Herre. Jag ber att det ska drabba våra hjärtan, Herre. Drabba våra liv, Herre. Låt oss få ett möte med dig idag, Herre. Så som det kan vara när du är närvarande, Herre. Vi prisar för det, Herre. I Jesu underbara namn. Jesu underbara namn. Det kanske är ett lite kul uttryck det här som att varje predikan ska vara som den sista. Men jag tror också att det finns ett allvar i den. Det är ju alltid någon som kanske sa det på skoj, men jag tror det finns ett allvar i det. För att vi vet faktiskt inte när tiden, precis som vi vet inte när Jesus kommer. Vi vet inte det, så därför behöver vi leva varje dag i våra liv. Så att vi är beredda att ha olja på våra lampor så vi inte sitter där och tänker, oh, men imorgon hade jag ju tänkt att börja leva för Jesus. Inte nu, för nu vill jag ha lite kul först. Jag vill göra allt det här och det här och det här. Men tänk om vi missar himlen för att vi gör det. Så därför skulle jag vilja predika som att detta vore min sista predikan. Men nu kanske jag är så hård så det kanske är min sista predikan här. Men då får det vara så. För jag känner idag att när man lyssnar på det här som kallas för liberal teologi. Jag skrev upp faktiskt här att det står liberal. Det betyder enligt Wikipedia. Det är anhängare som förespråkar en öppenhet, tolerans och demokrati. Och de värderar frihet att säga vad de vill. Och de värderar rättvisa. De är ofta maktkritiska.
Och när man förvandlar det, detta handlar om liberal, allmänt liberal i politik och allting, men när man förvandlar det till liberalteologi, när man börjar lägga in Bibeln i det, och lägger man in det i alla de här ställena, så är det att vi har rätt att förändra ordet som vi vill. Vi har rätt att vara kritiska mot det, vi är maktkritiska. Vi kan inte vara maktkritiska när vi tror på Jesus. Han är vår Herre och frälsare, han är vår kung. Han har all makt i himlen och på jorden. Det finns ingenting i Bibeln som talar om demokrati. Vi har demokrati i församlingen, absolut, men när det gäller att lyda Guds ord så är det endast han som har rätt att säga det som är sanningen. Vi kan inte förändra det som vi vill. Men idag så väller det in någonting om en Gud är kärlek, vi kan inte ta bort, han är hård och vred. Det står på hur många ställen som helst i Bibeln att Gud var vred. Mose fick be till Gud, förbarma dig över ditt folk, förgör dem inte Gud. Snälla Gud, förgör dem inte, för jag vill inte det Gud. Och då står det att Gud ändrade sig. Han hade tänkt att förgöra hela Israels folk. Han är ingen snäll Gud som klappar dig med oss hela tiden. Kom, ska jag bära dig resten av livet, så ska allting gå bra. Han är en hård och rättvis och sann Gud. Han har kontroll på allt som händer på vår jord. Även om vi kan tycka då att allting går under. Men det kommer att gå under, för det står också i ordet. Himmel och jord ska förgås, men hans ord ska bestå. Det kommer en tid, och jag tror den är här, när det kommer att bli så svårt för oss att vara kristna. Och då gäller det att ha byggt sitt hus på den fasta grunden, och byggt på Jesus Kristus, nu när det går. För sen kanske det inte går att bygga på Jesus Kristus, det kanske inte fungerar, det kanske är för sent. Du kan inte börja bygga huset när stormen kommer. Vi måste ha förankrat huset i grunden, här och nu. Men människan har på något lustigt vänster alltid haft en förmåga att vilja sig dra bort ifrån Gud. När det bästa för oss är det att dra oss närmare Gud. Det är så märkligt. Hela historien från Israels folk till idag, så har människan en slags dragningskraft från Gud. För vi tänker, det blir nog bättre på andra sidan. Om jag bara skaffar mig det och det. Och det är ju till slut så jag är ute på Markus kontor, då varken ser eller hör mig längre. För vi är så långt bort ifrån det som är sanningen. Vi skulle ju bara göra det. Vi har en förmåga att dra, vi tar ju bara Israels folk. De fick vara med, vi tänker, får vi bara se lite under och tecken i församlingen. Då kommer jag att tro på Gud helt ut. Men du vet att Israels folk, de fick vara med om så mäktiga mirakler. Tänk bara när Moses stod inför fara och gjorde alla de här tecknena. Bara det, hade vi fått se två av dem så hade man bara, wow! Och sen stod de där inför havet och soldaterna kom, det var ju död åt bägge håll, det var ju död i havet, antingen så drunknade vi eller så blev vi helslagna. Men Gud öppnade havet och så fick de gå rätt igenom torrskodden. Det är ju helt fantastiskt, borde man inte då så, om man har fått med om det, då kommer jag tjäna Herren resten av mitt liv, jag säljer allt jag äger av. Men det gjorde de inte. De kom knappt ut i öknen så började de knorra. De började knorra. Och de började knorra. Mose var uppe på berget och talade med Gud. Han gav dem 10 budorden och de hade lite andra samtal där uppe. Men så tog det lite lång tid. Han kom ju inte ner med en gång som de hade räknat med. Utan det tog lite tid. Här då skulle de bygga sig en guldkalv. Vi måste ha någonting att tillbe, vi måste ha någonting annat, för Mose kommer de inte tillbaka. Och så börjar de tillbe en guldkalv och börjar dansa kring den. Och vi bygger oss guldkalvar, både du och jag. Vi gör det. Vi gör det till och med i våra församlingar. Så bygger vi oss guldkalvar och tillbe någonting som inte vi ska tillbe. För vi ska tillbe Gud och Gud allenast. Han är vår Herre, vår kung, han är vår frälsare, han är allt. Vare sig vi tycker det är roligt eller inte. Han är stor och stark och vred och han kan göra allt. Och du vet, jag hörde, jag tror det var Carl Gustaf Severin, han berättade en gång när han hade fått flygcertifikat. Och talade om att dra oss bort lite åt sidan. För vi tänker sig, om ja, lite grann åt sidan, jag kan väl inte lyda Bibeln i allt, jag kan väl inte följa Bibeln helt och hållet. Så jag tar ett litet snedsteg.
Men då, när han skulle flyga, jag tror det var från Jönköping eller från Göteborg, jag vet inte, men jag tror det. Då skulle han flyga till Stockholm i alla fall. Och det var första gången han var uppe med sitt själv i planet, så han tänkte, så han vred in den där, jag vet inte riktigt vad det är de vred in, men det var någon grej där som ställde in graderna dit han skulle. Och så flög han kanske bara ett par minuter, så hörde han från flygtornet i Jönköping att nu där och där, och så sa de väl hans flygplansnummer, och så sa de, du skulle väl till Stockholm? Jajamän, sa han, jag ska till Stockholm. Då får du nog se till att ändra den här gradskivan där, för att han hade ställt en grad fel. För då flyger du så kommer du tyvärr att hamna i Oslo. Och då förstod han hur viktigt det är att följa. Om man får 361,1 grad, då är det man ska sätta in. Inte 362 eller 360, utan det är exakt 361. Vet inte, det finns många grader, fast det finns det bara 360. Men det är Gud, han har mer grader än vi har, så att han är större än oss. Så det här är inget nytt, att vi lite brider oss bort ifrån grundtexten, ifrån ordet. Det har vi människor försökt hela världshistorien. Det har funnits liberalteologi i alla tider. Liberalteologi, det är inte bara det som är snällt. Det är också de som är alldeles fördummade, som bara dömer och dömer och dömer. Det är också liberalteologi, för de också har valt att tolka ordet lite som jag vill. Gud är både nåd och sanning. Han är full av kärlek, men han är också vred. Han är allting. Han är så mycket mer än vad vi kan förstå. Du kan ju tänka att han kan vara på alla platser på hela jordkloden samtidigt. Nu firar de ju inte gudstjänst klockan 10 hela jorden runt, men de gör det på många ställen, och han är i varje kyrka. Han är i hemmen där de inte firar gudstjänst. Och det är fantastiskt att han kan vara överallt, men tänk att han kan tala till ditt hjärta. Bland 9 miljarder människor så kan han tala till ditt hjärta. Sön, omsorg, ja. Och sen är han i himlarymderna, som är så långt bort. Stjärnorna är så långt bort så vi kan inte ens skriva det på våra miniräknare. Vi får köpa miniräknare som är bredare än hela kyrkan. Och vi ska få plats på alla nollorna. Så långt bort lägger planeterna. Men han är där också. Han har koll på detta. Så titta på det som Mattias kan visa er sen. För det är helt fantastiskt. Men den här liberalteologin smyger sig in, och vi vill ha en gullig Jesus som bara, Magnus, du är så god, och roligt att du predikar om mig idag, Magnus. Jag tycker om det så mycket. Han tycker inte om min nöt mycket mer än någon annan här idag. Han älskar oss alla lika mycket. Det enda han vill är att vi ska följa honom. Det enda han vill är att vi ska följa honom och se till att vi har olja på våra lampor. För Jesus kommer snart. Han kommer snart. Han vill inte att en enda av oss ska gå förlorad. Det finns många bibelställen om allting, men det står faktiskt om liberalteologin i Bibeln också. Det står så här i andra Timoteusbrevet 4, vers 1-5. Jag uppmanar dig allvarligt inför Gud och Kristus Jesus, som ska döma levande och döda, inför hans uppenbarelse och hans rike. Predika i ordet, träd fram i tid och otid, tillrättavisa, varna och förmana med all tålamod och all undervisning. För det ska komma en tid då människor längre inte står ut med den sunda läran, utan samlar åt sig mängder av lärare efter sina egna begär, så som det kliar i deras öron att få höra. De vägrar att lyssna till sanningen, och de vänder sig istället till myter. Men du, var sund och förnuftig på alla sätt. Bär ditt lidande, utför en evangelistgärning och fullgör din tjänst. Det här är inte skrivet till församlingen idag. Det är skrivet till församlingen, eller till Timoteus på den tiden. Det hade redan börjat hända då. Det hade redan börjat hända då att människor drog sig ifrån budskapet. Och det står på flera ställen i Bibeln att de predikade ett annat evangelium. Det står i Galaterbrevet att de som predikade, de predikade ett annat evangelium, det som vi hade från grunden. Och vad hade vi från grunden? Och i Nya Testamentets tid så hade de ju inte Nya Testamentet, utan de fick utgå från Gamla Testamentet. De predikade utifrån vad profeterna hade sagt om Jesu tillkommelse. De predikade utifrån det, för de hade ju inte fått Nya Testamentet. Vi har ju lite facit i hand. Vi har ju fått allt det här.
Det står att det predikar ett annat evangelium. Det står i Judasbrevet att det predikas en annan Jesus. En annan Jesus än den som Bibeln beskriver, den som är sanningen, den Jesus som frälser, helar och befriar och hjälper oss och gör allt det goda. Den Jesus ska vi predika. Men det är också så att den Jesus som jag talar om, han kommer också att säga till några av oss, tyvärr kanske, jag känner er inte. Och varför säger han det? För att vi har inte olja på våra lampor. För vi lever våra liv för mitt eget skull. Jag lever med jag, min och mitt hela tiden. Och det står också i Bibeln. I den sista tiden kommer människorna vara så självgoda och älska sig själva. Och bara göra det som behagar dem och ger oss njutning. De älskar njutning mer än Gud. Känner du igen det? Säger du nej så ljuger du. För vi gör det allesammans. Därför är detta budskapet så allvarligt. För det finns ingen här inne, skulle jag vilja säga, som kan säga att jag lever för Gud helt och fullt. Det kanske sitter jättemånga här som kan säga, jag skulle vilja det. Men tyvärr så har jag ett kött i mitt liv som drar mig till saker som inte är bra för mig. Det är jätteroligt, det är jättegött och det är, jag har ett nytt utrum. Och ibland mår jag illa för att bygga det. Jag tycker det är jättefint, ni kanske kan bli och titta sen. Och jag sitter där och njuter. Men ibland mår jag illa över det, för Gud vill att jag ska ha detta. Och jag menar allvar. Jag tycker det är jättegött att sitta i mitt utrum. Men är det det Gud vill att jag ska göra? Om han kommer nästa vecka, vad ska jag med det utrymmet till? Så ingen av oss kan säga att jag lever inte för min egen skull. Jag lever inte för njutning. Ingen av oss skulle vilja säga. Och jag är frimodig och vågar säga det, för jag tror ingen av oss kan säga det. För vi vill så gärna ha den här Jesus som frälser hela och hjälper och upprättar och förvandlar. Vi vill gärna kalla honom våran broder och våran vän och allt det här. Och det, han är det. Han är allt det. Men han är också Herre. Han är också Gud. Han är helig, helig, helig. Han har skapat allt vi ser runt omkring oss. Han har all makt i himlen och på jorden. Hade han bara varit vår vän och broder så hade alla fått följa med till himlen. Men han är också rättvis. Och står för sitt ord. Och enligt det här bibelordet som läste på början, så var det hälften som fick följa med. Är vi 60 pers här inne, så är det 30 av oss som får följa med. Vilka vill följa med? Det var ju underbart att alla vill följa med. För ingen vill missa himlen. Man ser på begravningar, människor som inte är frälsta, så står det, vi ses igen. De vill komma till himlen, men de vet inte om hur man kommer dit. Och varför vet de inte det? För vi har inte predikat för dem. Vi är bara här och predikar. Jag är inte ute på sig som står och ropar som en galning. Fast ibland vill jag det. För jag brottas i mitt inre. Det är rätt att bara stå här och predika till er som redan är frälsta. Egentligen skulle vi bara resa oss allihop och gå ut och predika till evangeliet. Jag är ju svensk mästare på att spåra ut, så nu vet jag inte hur jag ska hitta tillbaka. Men det jag vill säga är att Jesus är så oerhört mycket mer än en broder och en vän. Han är vår mästare, han är vår herre. Han har all makt. Ingen kommer till Fadern utan genom honom. Han är vägen, han är sanningen och livet. Det finns inga genvägar till himlen. Det fanns inte några som hade halvfulla lampor. För antingen har du olja på din lampa eller så har du det inte. Det finns ingen gråzon. Du kan gå på ett annat bröllop istället. Nej, det finns bara ett bröllop att gå på. Och det är när vi ska möta Jesus. Det är när vi ska möta Jesus. Det står så här i Johannes 13. Och 13. Ni kallar mig mästare och herre. Och det är med rättare, för det är det jag är. Om nu jag, er herre och mästare, har tvättat era fötter, så är också ni skyldiga att tvätta varandras fötter. Jesus säger att han är vår mästare och herre, men vi väljer så väldigt gärna att kalla honom vår hjälpare. För då hjälper han oss i allt. Vi väljer att kalla honom vän och broder, men vi glömmer av att han framförallt är vår mästare. Och Herre.
Mattias pratar om ett tecken, och jag är ju som sagt, jag är väldigt intresserad av de här sista tidens tecken, och jag gillar att läsa om sånt. Och det finns en del sidor, de är alldeles för överdrivna, det är bara sånt hela tiden. Men det finns också sidor som jag följer som är ganska, de är ganska så neutrala på ett sätt. De bara talar om, ibland undrar jag ens om de är frälsta, men de bara talar om att detta håller på att hända nu där och där. Och i Bibeln står det si och så. Så det är ganska enkelt, men det händer så mycket saker. Och vad säger Bibeln om det? Jo, när ni ser allt det här hända, då är jag på antågande, då är jag nära, då är det på gång, då kommer jag snart. Underbart, Joel. Jag är så glad när jag ser det här. Alla andra också, men särskilt Joel idag. Ja, men det är så gott, för att säga det, Joel, du har gått igenom en sån underbar förvandling. Jesus har mött dig. Jag ser det i dina ögon, jag är så avundsjuk på dig, för jag vill möta Jesus på samma sätt. För det finns inget bättre att möta Jesus och få den här genomsköljningen, att bara tvätta bort all skit, allt dåligt, allt som jag inte vill ha. Och så fyller han med sin kärlek, och så känner man sig älskad. Och helt plötsligt så säger jag, får följa med till himlen, jag är på väg in på bröllopsfesten. För mina lampor är så följer med, det är så följer bara flödar över. Jag kan knappt bära det, man är så lycklig och glad. För man har förstått att jag älskar Jesus, och Jesus älskar mig. Och det är så man fyller sig med olja. När man förstår att Jesus älskar mig, och jag börjar älska honom, och jag börjar älska honom mer än allt det här jag har runt omkring med mina grejer och allt det här. Guds ord har angripits ifrån första början av Bibeln. Det är så när Adam och Eva syndade, så kom djävulen till dem och så sa han, skulle Gud ha sagt, skulle han ha sagt, skulle han ha gjort. Och så började, och sen har det fortsatt så. Han var till och med, även nu klockan alltså, han är till och med på Guds ord själv. När Jesus har varit i öknen i 40 dagar och fastat och bett, så kommer han och ska frästa honom. Hur dömd för den blir när han slutar andas, tänker jag ibland alltså. Men Gud är god, men djävulen är ont. Han är bara här för att slakta och förgöra och förstöra. För var och en av oss, hur snäll och god du än må vara, så han vill han bara förstöra våra liv. Men Gud, han vill bygga upp våra liv. Jesus säger i Johannes 3:16, eller det står så här i Johannes 3:16, att ty så älskade Gud världen, att han utgav sin enfödde son, för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Gud har inte sänt sin son till världen, för att döma världen, utan för att världen ska bli frälst genom honom. Gud älskar mig så mycket, så trots alla våra misstag, trots att du har byggt ett utrymme, trots att du har alla dina grejer, så har han sänt Jesus hit för att du ska kunna säga ja till honom idag. Och säga att jag vill ha olja på min lampa, jag vill inte missa när Jesus kommer. Jag vill inte missa när Jesus kommer. Men jävlar, han angrepp till och med Guds son och försökte tala om för honom. Om du bara gör som jag säger, så får du allt det här. Han hade ju glömt ord att Jesus hade redan allt det, så han är ju inte smart. Men därför ska vi inte lyssna på honom heller, för han lurar oss. Gör det. Du kan göra det. En grad fel kan inte vara så farligt. Det kan inte göra något, du bara säger lite fel och har lite trevligt ett tag. Nej, det kanske inte gör, men det kanske gör att du kommer till Oslo istället för Stockholm. Eller att du kommer till helvetet istället för himlen. För så allvarligt är det här. Det här är ett allvarligt budskap. Det står i psalm 119 så här, att summan av Guds ord är sanning. Jag kan inte plocka ut det jag tycker är bra och ta bort det som är dåligt. Summan av Guds ord är sanning. Och det står andra Timoteusbrevet att hela skriften är utandad av Gud. Allt som står här är utandat av människor. Men vet vad jävlar gör idag? Ja, men har ni hört det här förut? Ja, men det är ändå skrivet av människor, Magnus. Det står ju, det är ändå människor som har skrivit. Ja, men de var inspirerade av den heliga ande. Du vet, Guds ord angrips så mycket idag. Vi ska plocka bort hälften av det. Det står i Galaterbrevet 5:e kapitel, så räknas det upp en massa gärningar, köttets gärningar. Det är omoral, det är otukt, och det är fest, och det är rymd, och så står det så här. De människorna som lever så, de kommer inte få ärva Guds rike, står det. Men så kan det väl ändå inte vara. Det var säkert bara i Galaterbrevet det var så. Nej,
Det är stor del för att du och jag ska vara medvetna om att lever vi så som världen vill att vi ska leva, så finns det risk att vi inte får följa med på festen. För det står också i ordet att den som älskar världen kan inte älska Gud. Så du kan inte säga att du älskar Gud om du älskar världen, om du bara vill göra det som är där ute. Jag vet att jag är hård och dömande nu, men det är, jag lutar mig på att Guds ord säger så här. Skulle jag få välja att predika och säga att predika är mycket roligare. Att vi samlas på krysset eftermiddag, så grillar vi hamburgare och sen så åker vi ner till Liseberg och så bjuder vi allihop och alla åker. Ni får fria åpan allihop, resten av livet. Och så har vi huk och så avslutar vi med grillfest i mitt utrum. Det är underbart. Det hade jag velat predika, men jag kan inte det. För att Jesus kommer snart och han... När han kommer så gäller det att ha sin sak klar med honom. Det gäller att ha olja på sin lampa. För annars fick vi inte följa med. Det här handlar inte om någon kunskap. Det handlar inte om att veta vad Bibeln säger och veta allt det här. Det handlar om att ta emot Jesus i ditt hjärta som din Herre och Frälsare. Och bestämma dig för här och då. Från och med idag så ska jag följa Jesus med hela mitt liv. Jag ska förändra mitt liv. Jag ska be till Gud den här gudstjänsten i slutet här. Förändra mitt liv, Gud. Hjälp mig så att jag inte älskar världen. Hjälp mig så att jag älskar dig mer, Gud. Hjälp mig, Gud. För jag vill ha olja på min lampa. För jag vill inte missa bröllopet. Och alla här inne kan bara ta ett beslut idag. Och så får vi följa med in på festen. Det är inte så att Jesus säger att du behöver läsa Bibeln 11 gånger så får du lampan halvfylld. Sen behöver du be 38 timmar och så behöver du fasta och så behöver du gå på 824 gudstjänster. Och sen måste du predika några gånger också. Sen börjar lampan bli fylld. Men det är lite grann till du måste göra. Du måste vara med och engagera dig i verksamheten. Du måste vara med och koka kaffe. Du måste leda möten. Du måste vara med på tonår. Du måste spela lov. Massvis med grejer du måste göra. Sen blir din lampa fylld. Nej, det är det som är så underbart med Jesus. Han älskar det så mycket. Så att vi säger bara vårat ja till honom. Ja, Jesus, jag vill följa med på festen. Jag vill åka med, jag vill komma in. Så från och med då kommer jag lämna mitt gamla liv och vända om. Jag pratade med Mattias innan, så pratade jag om det. När vi föds, ibland säger människor, men innerst inne är vi goda. Då har vi också förvrängt Bibeln, för Bibeln säger precis tvärtom. Innerst inne är vi onda. Så när vi föds är vi alla på väg åt fel håll. Det är därför Bibeln säger att vi måste omvända oss. Vi måste vända om från det här livet. Om jag har varit god hela mitt liv och skänkt pengar till massor till de fattiga. Det har inte med det att göra. Det har att göra med att du tagit emot Jesus som din Herre och Frälsare. Och vänt om ifrån det gamla livet. Och går det nya livet som leder till Jesus Kristus. Anpassa dig inte efter den här världen. Utan låt dig fyllas av den helige Ande. Så att han kan forma våra liv. Så att vi kan avgöra vad som är rätt och riktigt och sant enligt Bibeln. Då blir det ingen kunskap, för plötsligt så får vi den här uppenbarelsen. Nu tar jag det som exempel igen, Joel. Det är okej, hoppas jag. Det är svårt att säga nej när jag står här och förstått. Så men jag känner dig så väl så jag tror att det är okej. För då får vi den här uppenbarelsen när vi förstår att Gud är på riktigt. Trots att jag har haft ett skitliv så älskar Gud mig. Trots att allt är bedrövligt så älskar Gud mig. Hur dåligt än allt är så kan han möta dig på en gudstjänst du inte ens ville vara på. Det tycker jag är absolut häftigaste, Joel. Det tycker jag ändå. Han vill inte ens vara där. Och han vill absolut inte höra något om Jesus. Jag älskar det. Jesus är fantastiskt, vet du. Men plötsligt så drabbar det hans hjärta. Han kunde resa och gått därifrån och sagt, jag vill inte ha med den skiten att göra. Men han lät Guds helige ande fylla honom från topp till tå. Jag ryser när jag säger det, för det är så underbart. Så att det bara tvättade honom ren. Så idag får han följa med på festen. Och det får ni andra med. Om ni ropar till Herren, Herre, jag vill vara redo när du kommer. Jag vill ha olja på min lampa. Jag vill ha olja på min lampa. Vi behöver ta ställning. Nu ska jag läsa ett långt bibelord. I andra Petrusbrevet 3,
Ja, nu blåser de med kofarer och trumpeter här också inför detta. Det tycker jag är helt rätt, för det här är en viktig bibelord. Andra Petrus brevet 3 och vers, ja, vi läser hela kapitlet som vi får stå ut med. Jag har hållit på länge, eller? Jag frågar nu, ska jag höra det? Yes, och gött, vi har lite grejer till här i bakfint. Det står så här, det handlar om Kristi återkomst. Då skriver Petrus så här: detta är nu det andra brevet som jag skriver till er, mina älskade. I båda har jag med mina påminnelser velat väcka er rena sinne, så att ni tänker på det som är förutsagt av de heliga profeterna och på budskapet från Herren och frälsaren som ni har fått höra från era apostlar. Framförallt ska ni veta att i de sista dagarna så kommer hånfulla människor som drivs av sina egna begär och som hånar er och säger: hur går det om löftet om hans återkomst? Sedan fäderna dog har ju allt fortsatt precis som det har varit sedan skapelsens början. De bortser medvetet från att det för länge sedan fanns himlar med jord som uppstod ur vattnet och genom vatten i kraft av Guds ord. Genom vattnet och Guds ord så dränktes den dåtida världen och gick under. Men det himlar och den jord som nu finns har genom samma ord sparats åt eld och bevaras fram till den dag då de gudlösa människorna ska dömas och gå under. Men en sak får ni inte glömma, min älskare. För Herren så en dag som tusen år och tusen år som en dag. Herren, han dröjer inte med att uppfylla sitt löfte så som en del menar. Nej, han har tålamod med er, eftersom han inte vill att någon enda ska gå förlorad, utan att alla ska få tid att omvända sig. Men Herrens dag, den kommer som en tjuv, och då ska himlarna försvinna med ett våldsamt dån, och himlakropparna ska upplösas som hetta, och jorden och dess verk inte finnas mer. När nu allt detta går mot sin upplösning, hur heligt och gudfruktigt bör ni då inte leva? Medan ni ser fram emot Guds dag och påskyndar dess ankomst, den dagen som får himlar att upplösas i eld och himlakroppar att smälta om hetta. Men efter hans löfte ser vi fram emot nya himlar och en ny jord där rättfärdighet bor. Därför, mina älskade, när ni nu väntar på detta, gör allt ni kan för att bli funna, rena och fläckfria inför honom i frid. Och räkna med vår Herres tålamod innebär frälsning. Så har också vår älskade broder Paulus skrivit till er efter den vishet som han har fått. Och så gör han i alla sina brev när han talar om detta. I hans brev finns en del som är svårt att förstå, och som okunniga och ostadiga människor förvränger till sitt eget fördärv, något som också sker med de övriga skrifterna. Mina älskade, ni vet ju redan därför detta. Var därför på er vakt, så att ni inte dras med i någon laglösas villfarelse och förlorar ert fäste. Väx istället i nåd och kunskap om vår Herre och frälsare Jesus Kristus. Hans är äran nu och till evighetens dag. Vilket underbart bibelord. Först skulle jag läsa två verser, och så tänkte jag få ta den också. Sen blev det hela kapitlet. Det är ju underbart. Så är det med Bibeln. När man börjar läsa detta, jag läser lite grann, och så wow, jag läser en sida till, och så blir det så fylls man, och det är så underbart. Det är så underbart. Guds ord är så fantastiskt. Oj. Jag tror, om jag ska säga vad jag tror att Gud sa till mig inför den här predikan, så är detta ett profetiskt ord till vår församling, det jag sa från början. Det är: vänd om. Vänd om. Vänd om. Och han sa: varna, varna, varna. Och han säger inte det för att vara den här som smäller oss, utan han gör det precis som vi läste. Han väntar av en enda anledning till att komma till bröllopsfesten. För att alla ska få tid och möjlighet att omvända sig. Men också som det står, vi vet inte när den dagen kommer. Han väntar och väntar in i det sista. Ondskan kommer att öka mer och mer över vår jord.
Det står också i Bibeln, så vi behöver inte ens vara förvånade egentligen. Så kära vänner, jag bara önskar av hela mitt hjärta, inte för min skull utan för din egen skull, att be en bön till Gud just nu. Herre, hjälp mig så jag har olja på min lampa. Herre, jag vill följa med på festen. Jag vill åka med in på bröllopfesten. Jag vill inte stå när dörren är låst och stängd och känna, varför lyssnar jag inte på ditt ord här? Varför gick jag min egen väg? Vi ska be gemensamt här nu, och är det så att du vill ha förbön, så är du välkommen fram. Och det blir alltid så här, tycker jag. Jag skulle önska att vi kunde alla ha stängda ögon nu i 10 minuter eller en halvtimme. Så vi inte tittar på varandra. Jaha, det var bra att Martin fick höra det, för han gick fram till förbön. Så han tänkte nog att inte han fick komma på festen. Det är inte det här det handlar om, för det här handlar om ditt liv. Det handlar om du ska få följa med eller inte. Inte om Martin ska följa med. Det sköter han. Joel sköter sig och Martin sköter sig. Mattias sköter sig. Jag kallar henne för Julia hela tiden. Jag är högskatt, heter jag. Men det handlar om alla svåra liv. Och det enda livet du kan ta ansvar för just nu i den här inbjudan, det är ditt liv. Ingen annans. Du kan inte ens tycka, men Mattias, det var bra att din mamma fick höra det här. Elin tyckte det var bra att Alex fick höra det här. Nej, det bästa är att du har hört. För vad bad vi från början? Vi bad Gud, öppna mina öron och ögon så att jag hör vad du säger idag. Inte min granne eller de andra, utan att jag hör. Och det är inte ens säkert att jag har en sak klar med Gud bara för jag står här fram och somnar. Det är inte ens säkert. Utan jag varje morgon när jag vaknar så får jag böja mina knä och säga, Herre, förlåt mig. Ta mitt liv, ta mitt hjärta, ta allt jag är. Hjälp mig att leva för dig resten av livet. För jag vill följa med på festen. Jag vill följa med på festen. Och som jag frågade förut, alla här inne, vill du det? Så känner du det minsta tveksam på om du följer med på festen eller inte, så be i ditt hjärta. Så kommer Gud att fylla din lampa med olja. Och känner du dig fortfarande tveksam, så be någon i bänken och be för dig. Eller kom fram så hjälps vi åt. Men sitt inte och titta på dem som går fram som att de är några stora syndare. Det är kanske de enda som får följa med på festen. Tänk så istället. Jag går också fram. Nu är inte det viktigaste att vi går fram och visar det för människor och säger, det viktiga är att du tar ett beslut i ditt hjärta här idag och säger, Jesus, fyll min lampa med din rena olja. Tvätta mitt hjärta rent, tvätta mina tankar rena, tvätta mitt liv rent så att jag får komma med in på festen, Herre, för det är det jag vill. Jag vill följa dig från mig. Herre, vi tackar dig för att du är så underbart god, Herre. Tack att du är full av kärlek, nåd och sanning. Men tack också för att ditt ord talar om att alla får inte följa med på festen, Herre. Så nu är vi gemensamt, Herre, och du ser allas våra hjärtan, Herre. Du vet precis vad vi ber just nu. En del kanske ber efter kaffe, Herre. Ser du det också, Herre? Vi kan inte gömma oss för dig. Vi kan inte dölja våra tankar för dig. En del kanske tycker att jag är korkad, men då får de tycka det, Herre. Jag är också ibland, Herre, så Herre, jag vet, Herre, att du ser alla våra hjärtan, Herre. Du ser in i vårt innersta och du vet vad vi önskar, Herre. Men jag ber för varenda en som är från djupet av sitt hjärta. Ber att de ska bli fyllda med din olja, Herre. Att de ska bli renare i ditt dyrbara blod. Att de ska få vara med på festen, Herre. Jag ber att de ska få ett möte som Joel fick i TV den kvällen, Herre. Jag ber att var och en som ber där med ett ärligt hjärta ska möta dig här och nu och bli övertygad om, Herre, att vi alla får följa med på festen, Herre. För vi vill på festen mycket mer än vi vill på kaffet, Herre. Vi följer med, Herre, när du kommer tillbaka. Vi vill vara redo när du kommer tillbaka, Herre. Så förbarma dig över våra liv, Herre. Rör vid våra hjärtan och våra liv, Herre. Rör vid våra liv, Herre. Jag ber, Fader i himmelen, i Jesu namn, Herre. Tack underbar Jesus Kristus att du är så full av kärlek, Herre, nåd och sanning, Herre. Tack, Herre, att du kom hit ner för vår skull, Herre. Inte för att du skulle ha en trevlig resa, utan för att du älskar oss så mycket, Herre. Så kom du hit för att rädda oss var och en, Herre.
prisar dig, Fader i himmelen. Jag tackar och lovar dig, Jesus Kristus. Tack, helige Ande, att du bor i våra liv. Tack att vi våra tempel åt dig, Herre. Och får vi vara tempel åt dig, så vill vi leva ett rent liv, Herre, som behagar dig, Gud. Så tack att du hjälper oss alla, Herre, att böja oss inför dig, Herre. Rör våra liv och våra hjärtan, Herre. I Jesu dyra, underbara namn vi ber, Herre. I Jesu dyra, underbara namn, Herre. Amen. Amen. Tack, Herre Jesus. Thank you.
Från den här förhållningsgudstjänsten har det klart med Gud.
Tack ska du ha att du har följt oss på den här gudstjänsten via YouTube. Vi är så otroligt glada för att just du följer med oss på den här gudstjänsten. Och välkommen nästa söndag, antingen via YouTube samma tid och samma kanal klockan 10 eller på plats här också i vår kyrka. Du är så otroligt välkommen att fira gudstjänst tillsammans med oss. Ta med dig i veckan som det står i Johannes evangeliet i Bibeln, säger Jesus så här att jag är vägen, sanning och livet. Ingen kommer till Fadern ut genom mig. Och ta med dig i veckan att det är det som vi tror på, att Jesus han är vägen och han är sanningen och livet. Och Gud välsigna dig den här veckan. Tack ska ni ha.